Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är rått, det är lager. Nästan lite chock, jag vet inte vad du tänker efter att ha sett det här. Ja, det är flaut. Rätt och slett. Alltså, vad som föregår? En null insats i första omgången. Det är inte någon kommunikation, det är ingenting. Alltså, var blir alla de fina, flotta fagerorda? Jag ser ju döden, det är obos, obos. Och det måste folk börja så sent snart. Ja, för det är ju inte mycket som skiljer från de kanske bortsett från Järv, så tror jag inte det är många som per dags dato är någon sån lätt kamp för Råd att möta. Alltså, jag bara säger alltså tape för Sandefjord på hemmaplan. Vi ska äga hemmaplanen. Är det sant? Att vi taper borta, ja det är grejt, men vi ska ju äga hemmaplanen vår. Vi gör ju inte det, vi klarar inte, vi ävnar inte. Vi har ingen målskorare. Och den där självtilliten man snackar om, den är ju blåst veck. Vad är problemet då? För det är ju folk skryter av, vi har bra försvar, mittbanan, en trio där, förnöjd. Vad är det som är grej här? Det måste vara lite djupare än folk snackar om. Tobias är inte bra nog. Vi måste pröva Abel, okej, Abel och Castrati. Det måste vara något som säkert djupare än bara en spiss. Ja, men kära dere, vi hämtar in en spiss från Postnordligan och tror att han ska göra underverker. Alltså det är typ eller lotto då. Ikke sant? Vi har ju inte spelare nog, ikke sant? Vi har ju inte målskorer. Vi har inte det. Vi har inte vilja att gå på löp. Kontring är ingenting. Ikke sant? Hvor blir han den Paco-fotballen? Du ser ingenting til henne. Det vi så i vinter. Men det må jo være lov å stille spørsmål. Altså, vet du hva? Dette er så flaut. Det er så flaut. År ut og år inn så står vi her, ikke sant? Vi møter opp en time før kamp begynner. Vi gleder oss, ikke sant? Og hva som skjer? Enig, hva tenker du da før bortekamp til helgen allerede mot Hamkam borte? De har vist fryktelige takter innimellom på hjemmebane. Det er ikke noe lettere oppgave det. Ja, vi kommer til å bli knust. Ja, du mener det? Ja, jeg er ikke tvil en sekund. Men det der laget vi klarer oss å mønstre nå, kontra Hamkam, som virkelig er i sige, vi kommer til å bli knust. Ok, Emil, takk skal du ha. Ja, vær så god.